Tack för det fina uppträdandet. Jag kom på en sak. Advent är ganska juligt, men jag vet inte så mycket om det, så jag har tagit hit en expert i detta ämne. Välkommen upp, Nova. Jag kom också på en sak. Det är snart fjärde advent. Dags att tända ljuset! Nej, då är det bara dekoration!